Då hälsar vi er alla varmt välkomna ute i det digitala universum och här i rummet till världspremiär på Lindholmen Connected Digital. Och vi har publikrekord, kanske tack vare dagens gäst, vad kan man tro. Över 500 deltagare anmälda har vi här och det ska bli jättespännande. Vi har en otroligt intensiv halvtimme framför oss och Martin Lundstedt, koncernchef för Volvo-koncernen. Jätteroligt att ha dig här. Varmt välkommen. Tack för det. Du har nu den här 20 minuter på dig att dra lite lätt om Volvo-koncernens ekonomiska situation, utmaningar framöver, corona och sen så vårt goda samarbete. Men det ska väl kunna gå bra. Det kommer gå jättebra. Ja. Jag hoppas det. Och till alla det er. Att köra sånt i kort. Ja, det är bra. Och alla ni som är ute på webben där, ni har en chatt och ni är varmt in frågor så ska vi försöka hinna med så många som möjligt de sista 10 minuterna som vi har för här. Så vi ska jobba på gott tillsammans, jag och Martin. Varsågod Martin. Tack snälla Maria och stort tack för inbjudan och möjligheten att få här och prata lite kort om Volvo-koncernen framåt. Men självklart lite också om här och nu, vad är det som händer för oss och hur vi ser på det både för det svenska samhället i Europa och den globala ekonomin och ordningen, för det händer ju ganska dramatiska saker som vi alla känner till. Man kanske börjar med några ord om Lindholmen Science Park och vårt samarbete. Vi konstaterar det att vi har varit med på den här resan under alla 20 åren inom Volvo-koncernen och tillsammans med flera andra av aktörerna som är här. Vi är väldigt stolta för det samarbetet och framförallt vad Lindholmen Science Park är idag. Det har ju byggts upp beroende på att man faktiskt har visat genom olika projekt att man kan göra både långsiktiga satsningar, med inte minst inom mobilitet och transportområdet som ligger av naturliga skäl oss varmt om hjärtat. Men också att kombinera det med verkstad. Och det tror jag är jättefina med Lindholmen Science Park, att det är den här kombinationen av forskning, innovationsdriven utveckling. Men samtidigt att ha väldigt konkreta projekt i görningen så att säga under olika faser. Så att vi känner till flera av dem, Asta Zero som Lindholmen Science Park var med och det är igång jätteviktigt. Det är för övrigt ett av de områdena som vi pekar på nu när vi har diskussioner med olika intressenter att här måste vi fortsätta att satsa. Vi måste ha en bra basfinansiering, det är en viktig del för svenska fordonslussar. Nu har vi Swedish Electric Transport Lab som håller på att utvecklas där vi också samarbetat. Jag pratade lite med Wahlberg faktiskt som vår företrädare här runt lite olika anekdoter. Då pekar han också på att Security Arena som drevs någon gång här strax innan 27-28 och det fortsätter väl i och för sig. Men där man faktiskt hade ett uppdrag runt pandemier som är en av de stora hoten och vi kanske borde ha ännu mer åtgärder runt om resultatet som faktiskt när det gäller inte minst leverans, tillgång på material och transporter och sådana saker. Och det har vi sett att det inte bara i Sverige utan i många delar av världen att det har varit en stor utmaning. Återigen, väldigt gott samarbete och vi gillar ju det här sättet att jobba mellan akademi, myndigheter, regionen och så vidare. Men också att det har blivit en nationell arena och i många fall också en internationell arena. Och så det är vi jättestolt över. Och när vi pratar om det så ska man ju komma ihåg. Och jag brukar ju vara lite ambassadör för det att Göteborg är ju ett av de, idag skulle jag påstå, globala klusterna för mobilitet. För transporter, mobilitet och inte minst när det gäller de nya innovativa områdena. Så jag kommer komma tillbaka lite till det vi fortsätter att satsa naturligtvis. Elektromobilitet, vätgas som ligger oss varmt om hjärtat sedan några veckor tillbaka. Och också självklart automatisering och de digitala möjligheterna. Vi sätter lite frågor på detta. Jag hade ju ett liv och även under den tiden så var det mycket samarbete. Och inte minst också, så jag vill passa på att nämna som drev detta också runt om i Sverige. Hasse Johansson faktiskt som brann för Lindholmen, både väst och öst som alltså vi borde driva någonting på östsidan också. Så det får väl, och det gör vi ju i mångt och mycket när vi tittar på de olika samarbetspartnerna som finns. Några ord om situationen här och nu då, och inte minst hur det har påverkat Volvo. Man kan ju konstatera att
det här är ju en kris och ett förlopp som de flesta av oss yrkesmässigt inte har upplevt lyckligtvis tidigare. Eftersom att det här kommer ur en hälsokris egentligen och en säkerhetskris för människor och för vår hälsa och säkerhet. Och på det sättet så tror jag man måste hela tiden ha det som utgångspunkt när man pratar om coronakrisen. Inom Volvo-koncernen så har det varit den absoluta prioriteten naturligtvis att hela tiden säkerställa att vi har en situation där vi på bästa möjliga sätt kan skydda och stötta våra medarbetare men också alla våra partner som vi jobbar med globalt. Så det har varit den största prioriteringen och också en utmaning beroende på, som ni själva har följt med i debatten också, att olika länder, olika regioner har ju dessutom mött den här krisen på väldigt olika sätt. Och därför har vi också varit tydliga med att jobba väldigt nära myndigheter, jobba nära regeringar och så vidare för att kunna hantera detta. Vi befinner oss i 190 länder globalt så att på det sättet så har vi relativt god koll på att det är stora skillnader. Och det handlar ju både om var man befinner sig i själva utbrottet men också hur man har valt att bemöta den här krisen i olika länder. Men det har fungerat bra och där har Volvo-koncernen haft stor nytta av att vi har en blandning mellan naturligtvis en bra global samordning men också en starkt decentraliserad styrning, decentraliserad organisation där också våra lokala landsteam och regionala team tar ett stort ansvar. När det gäller själva ekonomiska förloppet så har vi valt att dela in det här som goda ingenjörer i fem faser. Den initiala chocken, det vill säga stopp, egentligen från mer eller mindre från en dag till en annan stopp. Vi lyckades egentligen köra vår verksamhet relativt väl fram till att södra Europa stängde ner. Det var det som blev så att säga själva initiala chocken och initiala stoppet. Så kom vi in i stoppfasen. Så egentligen under hela perioden som Kina var i en förlängd stopp efter nyåret. Och det sammanföll ju på det sättet med en normal situation där man bygger upp buffertar i Kina. Så lyckades vi egentligen hålla igång vår industriella verksamhet. Men när södra Europa slog igen, då var vi tvungna att dra ner den europeiska verksamheten och successivt sen så spred sig detta till Nord- och Sydamerika och resten av världen då. Så att när vi tittar på de här olika fem faserna så är det egentligen initial chock, det är stoppfasen som vi har befunnit oss i inom Volvo-koncernen primärt när det gäller vår industriella verksamhet under 6-7 veckor. Det är återstart, gradvis återgång och sen så det nya normala. Och det, jag kommer återkomma lite till det som är väldigt svårsiat just nu. Under den här perioden ska man säga, när vi pratar om stoppfasen så är det en sanning med modifikation för att när det gäller industriell verksamhet och också väldigt mycket av vår utvecklingsverksamhet, vår IT-verksamhet och mycket av våra centrala funktioner så genomförde vi en väldigt snabb nedstängning av verksamheten. Vissa av de här verksamheterna hade vi inte behövt stänga ner, vi var tvungna att göra det för att bibehålla en finansiell flexibilitet med tanke på att mer än 90% av vår verksamhet stod still egentligen globalt och då vågade vi inte helt enkelt köra vidare utan var tvungna att ta ner verksamheten för att bibehålla finansiell styrka och manöverutrymme. Vi fokuserade väldigt mycket då under mars och april på att fortsätta att upprätthålla vår serviceverksamhet mot kunderna naturligtvis. Det är ju alltid prioritet men i ett sånt här läge extra mycket prioritet givet det samhällsuppdrag som våra kunder har när det gäller transporter, infrastruktur och så vidare. Och de hade ju väldigt knölig situation som ni vet. För vi såg ju också hur Europa krackelerade va? Väldigt snabbt och man drog sig tillbaka så det blev väldigt mycket nationalstat helt enkelt. Och det kanske är naturligt innan man har fått grepp på läget. Nu befinner vi oss i återstarten. Jag kan bara nämna det när det gäller vår serviceverksamhet. Både tack vare digitala instrumenten, vi har mer än 1 miljon uppkopplade fordon. Vi har bra servicecenter och när det gäller våra reparation- och underhållsaktiviteter så har det mer eller mindre upprätthållit. Det har i alla fall upprätthålls på en nivå som har speglat aktivitetsnivån i samhället. Så att det är vi väldigt stolta över. Och
fantastiskt jobb som är gjort av våra medarbetare som under perioder också när det här har slagit med full kraft har naturligtvis levt med den här situationen. En stor oro men visat en fantastisk lojalitet och där bolaget har stöttat våra kunder på ett fantastiskt sätt. Så det är vi stolta över. Nu när vi kommer in i en gradvis återstarten här och gradvis återgång till någonting så tror vi att det är viktigt att egentligen typer. Vi jobbar i många olika plattformar. Vi jobbar självklart med regeringen som är ett av de stora svenska bolagen. Vi jobbar med Europa. Dels är jag medlem i någonting som heter European Roundtable of Industrialists. Det är de 60 största bolagen i Europa. Vi jobbar med kommissionen både via våra branschorgan och direkt. Och ett antal andra olika initiativ där vi försöker få en samlad bild. För vi tror att den här krisen både i omfång och karaktär är så speciell och omfattande och komplex. Så här behöver vi verkligen se till att samhällets samlade resurser koordineras och hjälps åt på ett sätt som vi inte har gjort tidigare kanske. Och det som är positivt med den här krisen det är att det inte finns någon direkt att skylla på. Och det tror jag i sig är bra i den här situationen. För vi behöver verkligen samarbeta och samordna oss. När vi pratar om våra prioriteringar så säger vi egentligen två saker. Det som var viktigt innan den här krisen är lika viktigt nu. Och i vissa avseenden så tror vi att vi behöver accelerera utvecklingen. Och det huvudsakliga skälet till det är att vi inte kommer ha samma resurser att kunna gå på bredden. När vi tittar på vår produktutvecklingsportfölj till exempel så behöver vi prioritera hårdare och då behöver vi gå på ett antal av de områdena där vi vet att det kommer leda till resultat, inte minst när det gäller hållbara transporter, det fossilfria samhället, cirkularitet och så vidare. Och den andra principen, det är liksom, vad är det som vi de facto har lärt oss under den här krisen som också har accelererat utvecklingen? Vi pratar ju mycket om det här med att jobba eller att utbilda sig och vidareutveckla sig på distans, digitalt, modulariserat och så vidare. Va? Men också att dra slutsatser av detta i förlängningen så att det fortsätter att vara effektivt på ett sätt som vi förväntar oss också i ett samhälle. Det vill säga att ledarskapet hänger med. För nu är vi liksom fortfarande lite i den här fasen att vi tycker det är bara bra att vi är igång igen. Men sen måste vi säkerställa att det här blir på ett sätt som, och det finns väldigt många goda tecken på att det kan bli så. Så att lite så ser väl på det, om jag ser att tiden går fort här, men så det är väl bättre att vi släpper in på lite frågor sen. Men vi kan väl också säga så här, vad är då riktningen framåt för Volvo-koncernen då? Vad var viktigt innan och vad tror vi är viktigt även nu? Då kan man ju säga så här att vi har under ett antal år jobbat med, eller egentligen senaste året har vi formulerat oss på det här sättet som vi kallar för perform, alltså prestera och transform, transformera. Som våra två huvudteman och jag skulle säga att det är ganska det är väldigt talande för den situationen som vi har nu. Perform, det vill säga fortsätta att ha en bra leverans här och nu, inte minst mot våra kunder men även finansiellt. Vi skapar det manöverutrymme som vi behöver för att också leda transformationen i vår bransch. Och även om det har hänt jättemycket under de här 20 åren som Lindholmen Science Park har funnits så kommer det hända betydligt mer de kommande 10 åren. Det vet vi alla och det behöver jag inte berätta. Men när vi tittar på speciellt mobilitet och även healthcare och andra sektorer så kommer det hända enormt mycket. Och det huvudsakliga bärande skälet till det är att det är fortfarande för mycket waste. Slöseri i systemen helt enkelt. Det är för ineffektivt. Både när det gäller så att säga transportsystemen rent ekonomiskt och finansiellt men ännu viktigare då för att säkerställa att detta blir hållbart på riktigt för att transporter av gods och människor kommer att öka. Det finns så många underliggande faktorer för varför det kommer att ske och det är positivt för det driver välfärd som vi alltid har mätt den, det vill säga i BNP per capita och lite andra sådana ekonomiska metrics. Men vi vet också att det måste vara betydligt mer hållbart för att klara de begränsningar som jorden har och planeten har. Och vi vet också att det behöver vara betydligt bättre när det gäller till exempel sociala villkor och etc. Så väldigt spännande. Och när vi tittar på de här olika faktorerna så då ser vi ett antal tydliga trender
När det gäller energisystemen så är det självklart så att de elektriska drivlinorna kommer vara de bärande. Och då kommer det vara både batterielektriskt, där man har ett batteri som energilager för framförallt för banatransporten, men även för persontrafik, eller för personbilar och så vidare, tittar på Paul här, där man också kan klara längre sträckor. Men dessutom så behöver man inom vår bransch komplettera det med förnyelsebara bränslen i form av både olika typer av bioenergi, men också vätgas tror vi, och därför så mitt under brinnande pandemi här så annonserade vi också intentionen att forma ett joint venture med Daimler, där vi går in och köper 50% av deras bränslecells teknik kan man säga, och formar ett joint venture. Så det är en stor satsning vi gör också. Sen självklart, som jag var inne på, hela den digitala arenan har ju redan påbörjats i vår bransch. Vi är ju business to business. Väldigt mycket av den kommunikation som sker med våra kunder och deras kunder sker redan idag digitalt. Förebyggande underhåll, bränsleoptimering, förarcoaching, ruttoptimering och så vidare. Och den kommer ju fortsätta att accelerera, och det finns ett antal väldigt viktiga initiativ, inte minst i den här miljön. AI of Sweden till exempel, där en fast applicering av artificiell intelligens. Så det tror jag för övrigt är en av de frågeställningar som kommer komma här nu. Vad är balansen mellan liksom vår privata rätt till data, men också samhällets möjlighet att ackumulera och samla data för the greater good så att säga. Så att jag tror att det kommer komma ut många sådana diskussioner också. Och sen så den sista delen som jag tror möjligen kommer inte stå tillbaka, men kommer fokuseras ännu hårdare, och det är själva automatiseringen av transportsystemen. Där man kommer vara ännu tydligare på vilka industrivertikaler i vår bransch. Det finns ett antal som är väldigt tydliga som behövs, där vi har slutna områden till exempel. Gruvor, grustag, hamnar. Det passar och lämpar sig väldigt väl för den typen av automatisering. Men det jag tror att riktigt avancerade on-highway-lösningar kommer att möjligen delvis få stå tillbaka under en viss period när man prioriterar i den här mest avancerade produktportföljen. Vi får se. Vi får fortsätta att köra våra fullskaleprov ändå. Vi har ju bra arenor som vi börjar med att säga det. Så att... Jag vet inte, jag tror jag nöjer mig där, och så släpper vi in för frågor och kommentarer. Tack så jättemycket, Martin. Det har kommit in lite frågor. Mm. Tack. Mycket mat i den korta stunden, men här kommer lite mer. Några saker har du redan nämnt lite grann, ert resonemang varför ni valde att permittera. Men det har kommit lite frågor kring det, så jag tänkte vi kan lyssna på det här. Just att i Volvos mjukvaruutvecklingsorganisationer så finns det många konsulter som satt på mycket kompetens, och de är ju nu borta. Mm. Vad är strategin ni jobbar efter där? Först och främst, som jag var inne på, vi måste få en bättre visibilitet på hur så att säga återgången och den nya normalsituationen kommer se ut. Och därför så var ju vår omedelbar åtgärd när det gäller det vi kallar för liksom indirekta aktiviteter. Det är alltså ingen nedprioritering när jag säger indirekta aktiviteter, men det vill säga de som har mer långsiktig bäring, utveckling, IT-utveckling, på kommersiell och affärsutveckling och så vidare, att dra ner och skapa ett handlingsutrymme. För att tappar du en 60-80% av dina intäkter i ett bolag som omsätter 430 miljarder kronor, går det fort, va? Och om något så har inte Volvo varit kända för att vara snabba och tillräckligt agila när det gäller att dra ner. Och på det sättet har tagit väldigt stora smällar när det gäller negativa kassaflöden. Och 2008-2009 så var vi i rätt så utsatt skick faktiskt. Så vi har ju lärt oss av det. Och då sa vi att nu måste vi dra ner det här snabbt. Och det gällde både våra fasta anställda då via korttidspermitteringarna. Och när det gäller konsultverksamheten så initialt så var det lite stökigt, ska jag erkänna, och det har vi också klargjort för våra partners. För att det blir en väldigt, alltså ska du, vi är 100 000, ska du dra ner det, kan bli lite stökigt. Jag tycker att vi har samlat upp det på ett bra sätt och har en bra dialog.
Och nu när vi återstartar så sker ju det i huvudsak med våra fasta anställda, men som mycket riktigt påpekas här så finns det ju väldigt, väldigt mycket duktiga konsulter som både sitter på specifik kunskap och i andra fall också på så att säga resursintensiva utvecklingsprojekt då. Så där försöker vi nu titta på hur vi ska balansera det här framöver, och det är både när det gäller själva kompetensen och vilka resurser som ska återgå. Men med det sagt så har vi satsat väldigt mycket också på kompetensutveckling under den här perioden. Vi har inom vår teknikorganisation krav på vidareutbildning under permitteringarna. Väldigt bra dialog med våra fack om det. Det vill säga, har man som enskild anställd och faktiskt som medborgare i det här landet 92,5% av sin lön under 60% permittering, då är det inte orimligt att bolag och samhälle ställer krav på dig som individ. Att du ska använda en större del av den tiden för att vidareförkovra och stoppa in nya värden i din egen personliga balansräkning. Och det gör ju också att vi skapar en mobilitet, och det har varit väldigt framgångsrikt, inte minst i samarbete med Chalmers, med andra tekniska högskolor, med Göteborgs universitet, pratar med Tord här också, möjligheter. Va? Så att här tror jag vi ska fortsätta och säga så här, hur permanentar vi den här delen och säkerställer att vi har ett roterande så att säga initiativ för våra medarbetare när det gäller att hela tiden, livet måste bli ett universitet. Va? Och en modulariserad utbildning som kan växeldra mellan universiteten och företagen och Lindholmen, vad det nu kan vara. För att komma tillbaka till frågan, ja, några av dem kommer att få uppdrag hos oss igen. Jag tror dock att det nya normala kommer betyda att vi måste lägga oss på en annan nivå när det gäller våra satsningar. Vi måste prioritera ännu hårdare. Så det här kommer bli några riktigt tuffa år för Volvo. Och vi har inte sett effekten av detta än. Vi har inte tagit in det här än. Va? Men det kommer bli tufft. Det kommer bli riktigt tufft. Lite grann kring vad som kommer sen också. Vi har fått en fråga om underleverantörer. Mm. Hur funderar ni på att ha mer lokala underleverantörer? Och då kan man ju tänka sig på flera olika delar i världen. Mm. Alltså det här är en jättebra fråga, och en fråga som jag märker också kommer upp både självklart i bolaget och faktiskt fanns i bolaget innan den här pandemin. Det har ju funnits en, tycker jag personligen, det är min personliga åsikt nu, och kanske delvis Kina och Johan som sitter här reflekterar också. Jag tror att vi och många andra med oss har haft en övertro på skalekonomi. Det vill säga skalekonomi, stort och centralt är bra för allting, liksom one size fits all. Vi ser att för att klara de här väldigt specifika byggnationerna, både av hårdvara, mjukvara, applikationsexcellens och så vidare, så behöver vi ha starkare regionala värdekedjor, kortare ledtider, bättre samarbete. Inte minst eftersom våra kunder också vill ha en iteration runt lösningarna på ett helt annat sätt. Liksom lite, jag har ju varit 30 år i den här branschen, och lite raljerande kan man säga så här. Det var ju lite så här på gamla goda tiden att nu utvecklar vi någonting i 10 år, sen lämnar vi över det till marknadsavdelningen ungefär och sen säljer ni, va. Det är ju inte så längre, utan väldigt mycket av den utveckling som sker ju tillsammans med kund, leverantören och så vidare. Och då tror jag på att det finns närhet och att man har en... Sen finns det vissa delar som är globala och i det modulära systemet, men det här kommer skynda på det. Jag tror att man resilience... Och då menar jag inte liksom protektionism, utan resilience ur ett perspektiv där man kan ha en diversifierad värdekedja kommer att vara viktigt. Så jag tror det är en möjlighet för svenska fordonsklustret som är duktiga liksom i mångt och mycket att kunna vara med här. Sen kan man ju säga att det korta perspektivet när det gäller underleverantörerna, så är det viktigt att ha en väldigt nära kommunikation så de kan planera också för sin återgång och likviditet och working capital och så vidare. Så att vi inte får liksom en andra... Nu pratar inte hälsomässigt då, men ekonomiskt en andra våg när det gäller våra underleverantörer som kan vara utsatta. Lite mer på det nationalekonomiska planet, och så fått en fråga. Du rör dig ju internationellt och inne i ekonomierna i många olika marknader. Mm. Så hur ser du på Sveriges möjligheter och förmåga att återhämta sig här? Ja, och då är det naturligtvis kopplat till vår strategi att hantera den här pandemin med att inte vara i lockdown. Nej, alltså... Till att börja med vill jag säga så här, att i min roll så tillhör jag ha åsikter om det mesta, på gott och ont som ni känner till. Men det här, alltså när det gäller
själva strategin runt hanteringen av pandemin så har jag faktiskt ingen åsikt runt det när det gäller själva hälso. För jag har insett att min kunskapsnivå i det ämnesområdet är alldeles för låg. Däremot kan jag konstatera att när man tittar strikt ekonomiskt på detta så tror jag att det finns goda möjligheter givet att när återstarten kommer att Sverige får vara med och spela på den arenan på ett bra sätt. För det finns ju vissa tecken, känner jag, inte bara som ni har sett i media nu de senaste dagarna utan även innan, att det finns mycket åsikter om Sverige och den svenska strategin. Och det viktiga för oss här är ju att vi är ju så enormt beroende av det multilaterala sammanhanget. Både när det gäller samarbeten och avtal men också när det gäller den bara multilaterala ordningen av handel och trade och fri konkurrens och bästa kvinna eller man vinner och så vidare. Va? Så det här är ju otroligt viktigt för oss att liksom den ordningen kommer att komma tillbaks, bestå. Och förhoppningsvis, även om jag är pessimistisk där, förstärkas. För det finns ju väldigt många krafter också som ifrågasätter den multilaterala ordningen. Och inte minst organisationer som WTO, WTO. Där man delvis kan säga att det är riktigt när det gäller att reformer behövs. Men att vi behöver den typen av ordning tror att vi som ett litet exportberoende land, innovationsdrivet. Och med en stark tro på att vår välfärd har byggts på faktiskt en specialisering. Och då behöver vi liksom både specialisering när det gäller export och import och så vidare. Så här tror jag att vi måste jobba väldigt mycket både på det nationella men framförallt inom EU och på den globala arenan att vara liksom, att förespråka och advokat för det. Sen bara sista grejen. Sen så tror jag att det finns många goda möjligheter av andra skäl. För när man hör ändå på EU nu med van der Leyen och gänget. Så är det i alla fall i mina öron väldigt positivt att de pratar om samma princip. Vi måste satsa på the Green Deal. Vi måste ta på att ytterligare förstärka the single market, den inre marknaden, bankunionen, när det gäller den digitala arenan där. Prata faktiskt om resilience. Vissa delar måste vidareutveckla innovation och så vidare. Så att här är ju styrkegrenar och klassiska så att säga discipliner som Sverige är bra på. Så här tror jag att vi ska liksom positivt vara med och bidra, både som industri men också i de här typerna av plattformar. Bra, bra övergång till min nästa fråga där. För hur är ni med och bidrar i den här diskussionen framåt? För ni är ju en viktig industriell spelare i världen. Nej, men först och främst, jag menar, det som gör mig stolt om man bara börjar med bidrag supersnabbt. Så om man börjar bara här och nu, känner jag vilket engagemang som finns bland medarbetare och samhället stort ändå när vi har sett att vissa saker man behöver hugga i. Så det känner jag liksom en enorm stolthet över hur många som har hjälpt till och varit innovativa för att bidra med både det ena och andra. Det gäller skyddsutrustning och det gäller transporter och det gäller utbildning och det gäller mängder av grejer. Så där känner man liksom att den plattformen finns för inte bara för Volvo utan för svensk industri och svensk samhälle. Sen när det gäller bidragen framåt så är det ju självklart så att som jag sa att vi deltar i flera olika typer av forum och pratar om de här sakerna. Jag själv har också varit med och man ser att timingmässigt så kan det vara bra och dåligt. Så jag var ju rätt tidigt ute och pratade om att vi behöver en parallell planering i Sverige och i Europa som måste förstärkas. Inte för att ställa hälsa mot ekonomi utan för att i varje läge vara bättre förberedda. För hastighet kommer vara viktigt att vara väl planerade när vi till exempel kan testa i större skala. Vad innebär den möjligheten när det gäller återgång av vissa delar av samhället utan att tidsätta vara bättre? Och sen så naturligtvis peka på det vi tror är jätteviktigt för att Sverige, Europa och globalt ska komma så bra ut som möjligt från den här situationen. Satsningar på rätt typ av infrastruktur för oss. En demand på den sidan. 5G, 1% av Europas basstationer är uppgraderade till 5G. 98% i Korea, 17% i Schweiz, 7% i USA. Elinfrastrukturen, självklart no-brainer. Ska vi prata om elektromobilitet? Per Guntas och Briso, frågor på det. Liksom det är självklart, liksom du har ett antal sådana områden, hela utbildningssidan, modularisera nu det livslånga lärandet med de erfarenheterna vi har runt den digitala arenan, fortsätt att satsa på
all den datagenerering som vi har gjort så att det implementeras, för vi har lärt oss otroligt mycket under den här krisen och så vidare. Så vi pekar på många olika. De här 700 miljarderna vi ändå kör offentlig upphandling på i Sverige, modernisera de bitarna nu så vi driver ännu mer innovation i framtiden runt det. Mycket har hänt, vi kan göra ännu mer tillsammans. Och sen så självklart så måste ju vi visa då, som frågorna kommer, hur gör vi nu? Jag menar, det är lätt att peka på universiteten, det offentliga när det gäller livslånga lärandet, men vi måste ju visa att vi är beredda att ta en del av den andelen och att säga att vi ska investera i våra medarbetare också och så vidare. Va? Så att, det här är ju ge och ta, va? Om vi ska lyckas framöver helt enkelt. Tack så jättemycket Martin. Vi har några frågor kvar, några som jag känner att tiden angående handelskrig mellan Kina och USA och cirkularitet och batteriutveckling och energi. Det är jättespännande frågor. Får jag bara säga en sak om cirkulariteten? Om jag inte vill lyssna på det kan jag hoppa av då. Det är det som är det fina med digitala sådana här grejer. Men cirkularitet känner jag är en supermöjlighet nu när vi pratar om, jag menar, en av de grejerna vi, om jag ska bara ta ett väldigt konkret exempel som vi driver inom vårt område, jag försökt vara lite mer generell idag, men det är ju det här med förnyelsepremie för tunga fordon och tung utrustning. Det vi vet att ska vi ta ett snabbt steg framåt så ska ju helt enkelt en stor mängd av de äldre fordonen skrotas ut. Men skapa då så att säga en bra incitament för detta, både vad det gäller kunden och kundens kund, när det gäller utsläpp, när det gäller buller, när det gäller säkerhetsaspekter, alltså trafiksäkerhetsaspekter, för alla de går ju hand i hand där, och det gäller personbilssidan också för övrigt. Och miljöprestanda. Men också ställ krav på en återföring av de här resurserna in i systemet så att vi skapar en permanent cirkulär ekonomi när det gäller återvinning av metaller, plaster och så vidare. Här kan Sverige verkligen, och vi har diskussioner, inte minst i den här stan så finns vi en av de ledande aktörerna när det gäller återvinning som är väldigt progressiva och så vidare, va. Sen när det gäller batterier så kan vi prata om det länge också, men jag kan bara säga så här som en sista del. Även innan så sa vi att partnerskap är det nya ledarskapet. Det kommer ännu viktigare nu. Ekosystem, och det är ju, för att avsluta med den här församlingen här och den här plattformen, hela idén med Lindholmen Science Park är ju, alla pratar om ekosystem, och det roliga när alla pratar om ekosystem så har man alltid ritat sig själv i mitten. Men jag tror att liksom det fina med Lindholmen, det är ju ett true ekosystem liksom. Det kommer vara ännu viktigare när det gäller batterier, batteriutveckling, cirkularitet, hela vätgåssamhället, hela infrastrukturen för att få till de här systemen, 5G och så vidare. Så att det är både cirkularitet men ekosystem handlar om för att det ska fungera. Tack. Tack. Stort tack Martin Lundstedt. Och tack alla ni som har lyssnat. Och jag tror att vi kan alla skriva under på att vi som ekosystem, koncept, bolag Lindholmen Science Park och alla vi som sitter här som är en del av det ser fram emot att tillsammans jobba i det här partnerskapet med innovation, för hållbar utveckling och även med den här kompetensförsörjning som är en del av den hållbara utvecklingen. Så stort tack för idag och tack alla ni som lyssnade.